Märsta. Vi har 258. Samuel Klarelid Kaus i Kungsbacka. Har 205, Tage Turander från Älvsjö. Har 209, John Pettersson från Lerum. Sen har vi 293, Arvid Wisner, Kungsbacka. Och 605, Tristan Dimitrievic från Märsta. Går det snabbt på starten här. Vi har tredjeplatsen och Jesper Badar på fjärde. Det är ganska tajt där. Sonnen har ryckit på lite. Jesper Frölunda får röka med på andra platsen.